bara en idé för att det finns i det. Han har en bra skärpa och han har ett riktigt kul. Men han är inte rädd heller att han går på, så han tycker att man är medveten om det. Men jag var inte så kul där. Fick man hål efter en grej, men allt så bra. Jag gärna han lever ju lätt. Fläktar på alla fjällar i området där. Men han är ju fläktar. Jo, jag är jätterädd för de höfterna. Jag såg ju det när han hade varit ute och bara med. Och så jag bara tänkte, oj. Och jag tänkte, och så sa jag att det kanske inte så bra. Så att jag har mens på ansiktet. Så jag har ju byggt det hela livet. Så om det ska finnas något där, så om vi hade en val på. För den här kunden fick se det. Så det var ju lite lätt. Mona, det här är Charlotte som jag brukar prata om, som jag har en ossin. Som är min kompis här, Robbys, som jag brukar träna med. Jaha, ja, bra. Ja. Fint att du har träningskompisar, så blir det lite träning. Mm. Ja, absolut. Som känns, känner Hanna. På taget, men inte bara tänk. Men nu har Hanna fått en riktig tävling, eller riktig bruksum också. Det är i alla fall en riktig. Säg. Resultatet av det jag har varit rätt tidigare.